Nu har vi kört in på ett naturreservat och tänkte vi skulle hitta en fin plats att stanna på. Alltså det finns ju fullt med små vägar, men vi har väl inte hittat den alldeles optimala, men nu var vi less. Vi har kört och kört. Så att vi stannar här. Här håller Mr. Mekaniker på. Och jobbar. Ska inte skräpa ner här. Nej. I naturen. Vad ska du göra? Jag ska göra en tratt. Jaha. Han ska alltså fylla på olja. Lite grann. Ja. Det har varit lite fel. Titta, det är perfekt. Hur mycket måste du fylla? Nej, jag fyller lite bara hutt. Jag vet inte liksom hur. En halv liter. Nu ska jag få rinna ner det där. Det är bra med varmvatten när man behöver tvätta sig. När man måste skita ner sig. Ja. Det är så mycket, jag vet inte, bromsar eller vad det är. Så vi kör någon annanstans och tar vårat förmiddagsfika. Så får det bli. Nu hittade vi en bra plats här med lite mer öppet och faktiskt lite mindre kryp. Och så såg vi att det stod en skylt här. En information ni ska få höra. Kan du se den sällsynta väddnätfjärilen? Längs den här vägen så lever väddnätfjärilen. Och den är sällsynt och den är klassad som sårbar på den så kallade röda listan. Den är dessutom fridlyst. Och man får inte döda, inte skada, inte fånga eller på annat sätt samla in. Och den flyger under juni-juli och lägger ägg på bladen av ängsvadd. Och efter kläckningen övervintrar larverna på markens växtdelar till nästkommande vår. Helt otroligt intressant. Och jag kikade lite grann här och vad jag kunde se så var det de här orangea små fjärilarna som flög omkring. Så jag ska försöka att filma lite grann. Se om jag kan få med dem på någon film. Men nu är det kaffe och jordgubbar och grädde. Helt fantastiskt. Vi har fått det utav våra vänner igår. Och vi orkade faktiskt inte äta igår så att det får bli idag. Så smarrigt och så lyxigt tycker vi. Men nu sitter vi i skuggan och nu är det nästan kallt. David sa nyss att när det är sommar, riktigt, då sätter man sig i skuggan. Ja men då är det ju rätt nu då, vi sitter i skuggan. Men nu gick den i moln. Jaha. Åh. Alltså. Vi har varit ute i 3 veckor. Och de första typ 4 dagarna då åt vi rabarberpaj. Nästan. Eller rabarberkaka. Vi har bjuden på det. Ja. Och det säger man ju inte nej till för det var otroligt gott och det var väldigt så här sommarkänslor.
Nu nästan sedan vi vände från Malmö upp så har det varit jordgubbar. Alltså, Det var lite mjukt där. det var ju tur att du inte hade kaffet i alla fall. Ja. Nej men så nu har vi ätit jordgubbar och grädde. Jag tror mer än vi har normalt äter. Så det har verkligen varit midsommar. Ja. Fantastiskt. Nu är jag på jakt efter fjärilarna. Och jag såg flera. Ja, men jag såg ju flera innan vi fika. Och nu ser jag dem inte. Men de kanske kommer. Jag får ha lite mer tålamod kanske. Det här är inte rätt fjäril. God morgon. Från en parkering utanför Biltema i Borlänge. Och vet du, det är nog dags att åka hem för tandborsten har lagt av. Batteriet är slut och laddaren har gått sönder. Och tandkrämen räcker nog bara. Ja, det räcker nog till ikväll och imorgon hoppas vi. Ja, så det är nog idag eller imorgon vi kommer hem. Vi har ett litet till stopp vi ska göra efter vägen om några mil. Så vill ni följa med sista biten så kan ni göra det. Varsågod. Inte höger. Men det är Erin här. Ja. Tror jag. Men han visar längre. Ja, men det finns väl olika då. Här ser du ju. Får du fortsätta lite. Vad är det där? Är det ställplats? Ja, men det är ju fria parkeringar här. Nej, men det där, just de som stod där. Jag vet inte, men här är ju i alla fall. Vi tänkte att vi ska klara oss ett tag. Nu har vi vanligt Leksands brungräddat, fäbodknäcke och så ska vi ha en frön och havssalt. Den är min favorit. Och så en sån här tar vi också då. Frön och havssalt. Har vi turisthyllan här då. Ja, det här har vi gjort förut.
Men vi kom på det, ja nu minns jag inte, förra året tror jag. Och vi har ju åkt den här vägen hur många gånger som helst. Men alltså nu vet inte jag hur vi ska kunna... Nej, nu får vi inte plats. Sitta. Det går inte att ställa på sätet på något vis. Jo, Här står, oj. Nu är jag på. John-Olof Olsson. Hans hustru Anna grundade av Spisbrödsbageriet i Leksand 1929. Aha. Det var ju faktiskt en riktigt tjusig. Har de sett ut? Det skulle man kunna fråga. Hålet. Varför det är hål i dem? Ja, men det har ju med maskinen att göra tror jag. Ja. Du kanske inte kommer in, det kanske är som en kod. Ja, du. Vänta, har du skrivit på ett mejl här? Ja, Vad heter du? David Mell. Ska du söka på min mailadress? Ja, det, Ja. En David. David Mellergård. David Mellergård. Ja, du får komma ihåg. Det var väldigt enkelt att det skulle inte kosta någonting när ni väl ska trycka upp nya papper. Va? Och så har man bit. Jag skär i 6 bitar va? Och det går ju att skära i era små. De är i 8 bitar. om ni undrar vad det var för idé David hade så var det här att vi köper ju de här stora runda kakorna och så skär vi dem. David skär dem en skåra i dem med kniv så att det blir 6 bitar. Och så bryter vi så att vi får snygga trekanter precis som det färdiga. Och då hade han en idé att man skulle sätta en markering på pappret med jämna mellanrum så att man enklare kan skära de här bitarna. Och det, ja, jag tycker det var en ganska bra idé, men tydligt så nappade de inte på det. Men idén finns ju där förstås. Ja. Så vi, ja, hon var trevlig i alla fall. Men nu till något annat. Var man tog vatten? Tror man, det kanske är där uppe där Vi kör. de har både tömning och man kan få dricksvatten här. Och gratis ställplatser. Otrolig service. Det är ju där framme där de står. Ja, just det. Och här kan man alltså fylla på dricksvatten. Det drog åt fel håll. Oj! Oj, oj, oj. Du blev lite blöt nu tror jag. Från Leksand så valde vi att åka en Nej, Leksand. Var var vi? Mora.
Mora var det. Från Mora valde vi att åka väg 70 upp till Älvdalen, strax några kilometer norr om Älvdalen, och där svängde vi av på en väg som tar oss över till Sveg och ligger jättefint och följer ett vatten och väldigt lugnt, ingen trafik och vet inte hur många platser det finns, men här har vi hittat en liten plats i alla fall och jag tror att vi har passerat någon till. Och den här vägen är enligt Google bara 1 mil längre än om man åker 45an, den sträckan mellan Sveg och Mora, så att vi tyckte den här var jättebra. Ett litet tips bara om det är någon som vill åka en annan väg än 45an. Vi har kommit till Sveg och till hembygdsgården där, och där utanför så har vi parkerat flera gånger. Det finns parkering och inga förebud och det brukar stå en hel del bilar här. Idag är vi faktiskt ensamma än så länge. David, kan du sammanfatta de här 3 veckorna på ett bra sätt? Hur har det varit? Jobbigt, och det var jättejobbigt. Så här trött har jag inte varit på hela tiden. Så det har ju liksom gått, det har blivit jobbigare och jobbigare. Så, eller jobbigare, så, jag vet inte, men nu ska det bli skönt att komma hem och så. Men nu blir jag lite brydd. Det har väl inte varit jobbigt, det har väl varit fantastiskt. Jag känner mig jättetrött nu. Ja, men jag frågar hur... David, jag blir jättebrydd. Vi satt ju nyss och pratade, vad sa du då? Ja, det har jag glömt. Men alltså... Här är jag nu. David, hur har de här 3,5 veckorna varit? Förutom att du nu är trött och du säger det är jobbigt. Men hur har veckorna varit? Veckorna som har varit är slut nu. Ja. Och det har varit jättetrevligt. Det har varit... Jag har träffat så mycket olika folk. Och det har varit hur bra som helst. Alltså om ni undrar nu så ser han att det kommer en husbil och ska parkera här. Ja, han får väl parkera här. Ja. Vi har inte ensam rätt på det här. Så att det... Nej. Nej. Men alltså vi tycker att det har varit superfina veckor. Ja. Och vi sa nyss här att det har varit så varierande. Ja, det har det varit. Verkligen. Det är hit du ska titta. Var inte så nyfiken. Jag håller på att koka te också. Ja. Vi ska fika nu. Men är vi nöjda med de här veckorna? Känns det... Jag är ganska nöjda. Jag är ganska nöjd. Ja. Och det har vi konstaterat redan. Ja. Ja. Och det vi konstaterar nu är att det är en helt stor parkering. Men han ställer sig precis bredvid oss. Ja, men... Det gör ingenting. Men det är ju lite så. Man ställer sig på rad. Ja. Ja. Nej, nu blir det en kopp te och en macka. Och sen blir det natti. För imorgon så ska vi köra de sista... Vad är det? 18 milen hem. Ja, 18 typ. mil. Ja, Är det? tack. Du får hälsa på dem, David. Ja, men hon gick bara. Hon är inte intresserad av dig. Ja. Ska jag ta din kopp, tycker du, eller? Det kan du få. Så. Bordet är dukat. Välkommen in. Ja. David, vi vill ha en liten uppdatering. Vad hände med leverans nummer 4?
Den ligger kvar här på taket. Ja, Ja, och hur kommer det sig? det var meningen att jag skulle byta dem där till stora fina färger på Julle. Ja, Men han hade skaffat sig andra färger, så han som skulle ha de här. Och han hade ett som passar Jullen. Och då blir det ingenting. Och då har jag dragit med dem där ända ner till Ja. Skåne. Ja, alltså det är ju lite det är, knasigt. så gör man ju inte. Nej, Men schyssta affärer är ju att man gör det man har lovat. ja, Och kanske jag kan tycka då, skulle man nu ångra sig, vilket självklart kan hända, så då säger man ju det. ja, han sa ingenting. Han frågade mig, du kan få köpa dem. Ja. Och han Nej. hörde inte av sig förrän du Nej. skrev att nu är vi på gång. Ja. Ja, det var lite knasigt. Så det betyder att de här fälgarna, de har varit ute med oss i 3,5 vecka På semester. på semester. Och de ligger kvar Ja, men tills vi det kommer hem. kan vara bra en annan gång kanske. Ja, Bra att ha saker så kanske det kan vara. hemma i garaget. Ja, nu stänger jag innan han säger för mycket. Det här är sista morgonen på den här resan. Och det här är våran vackra utsikt idag. Det här är åt ett håll. Och det här är åt andra hållet. Och det där är åt tredje hållet. Och det här är åt fjärde hållet. Ja. David gav ju en resumé igår och jag kan väl säga så här att den här dagen så åker vi bara hemåt och känner att det ska bli väldigt skönt. Men vi är glada för att det är riktigt varmt och fint, så att vi kommer inte att stressa, men vi ska hem i alla fall idag. Så tack för att ni har varit med oss på den här resan och på de här filmerna, och vi kommer att köra lite grann över fjället så ni ska få se det lite grann här i slutet. Tack så mycket från oss och ha det bra, och vi ses igen. Hej då! Jaha, vad ska jag säga? Hej då. Hej. Ja, Nu ska jag äta det blir bra. frukost. Det här lär väl bli sista stoppet nu. Efter ett antal. David är trött. Ja. Men alltså sämre ställe att stanna på kunde man ju ha. Titta här. Detta är Vallsundsbron över från Annerskia till Frösön. Och där rakt över så ser man Östersund. Och kön är ända långt där borta. Men har du tagit på det? Nej, jag har inte tagit på den. Här är Frösön. Här bakom kullarna finns ett litet hus. Ja men du, vilken kö det är. Vi har läst om det här, att det skulle vara mycket irritation här ett tag. För att det var så korta intervaller så de hann inte. Nej, det var helt värdelöst att ha så. Ja, men som sagt, snart är vi hemma.